Java, Stol, flerspelare. Vilken version är det? Jag vet inte. Bra. 1.8. Det blir klicka. Tänk om vi får en live chat idag. Jag får min mobil lyssna på en live chat. Nej. 39 megabyte kvar. 2 tittare redan. Sjuka, vad gör du? Du ser det ju. De frågar. Vi tänkte ju igår. Innan jag såg det bara. Någon frågar i en livestream. Vad gör du? Okej, då kan jag då svara på den frågan. Jag sitter här med Jonas och kollar på att försöka spela Minecraft. Inni var tidiga och tidiga personer gillar jag. Och det här med headset kanske blir det imorgon. I alla fall inom 3 veckor hoppas jag att det kommer funka. Nej. Om det inte surfas, mina öron kommer förstöras. En fråga, han har musiken. Så Minecraft 1.1.2. Jag visste inte det. Ska se varför jag visste det. Fler spelare letar efter spel på din lokala nätverk. Nej. Men om man trycker på Minecraft realms. Det blinkar typ en diamant här. Okay. Testa att gå ut och sen igen in. Ja. Jonas, jag tror faktiskt MacBook Air eller din MacBook Pro. Inget uppdaterat direktanslutning. Oj. Eller vill du joina mig? Men det går ju inte uppdatera. Minecraft Muscle Builders. Scum Wars. Vem? Ja. Server adress. Dropper. Med 2p. Dropper. Skriver med O. Ja. Drupp. Pia, wow. Dropper. Kung. T-A-L-L. Prat.
Bra.com. Men du måste lyssna på den här låten. Om ni vill få det. Nu är du tillbaka till serverlistan. Så nu är jag inne. Server 6. Ska jag bara trycka på den? Så nu kommer jag bara någonstans. Jag ser inte det. Vänta. Så du vad jag skrev? Vad skrev jag nu? Jag sa buddy, no, no, yep. Play mine girl. Aki, aki, anima. Alltså det är typ ett spökent runt mig. Jag vet, om man kan gräva ner sig. Vet du något server? Jonas, du kan ju knappt se att det är glas. För det är tecken för utfall. Oj, jag dog också. Jag hoppar ner som du. Den här. Så vad ska du... Ah, buddy! Får jag ramla dit ner? Stod du? Vänta! Vänta, vilket? Är det här hålet? Jag klarar inte hålet. Jag vet. Nej, det finns tre olika hål. Jag klarar inte annan. Och nu.
Ja, jag dog. Nästan! Nej, jag kom nästan in i vattnet. Jag tar samma väg. Åh! Vänta, jag vet hur jag kan ta den här. Oh. Vänta, om man klarar det där så kommer man bara ändå använda. Vänta. Jag ramlar ner. Aj! Jonas, om du går här längst till vänster. Du måste inte gå igenom lavan. Kan vi någon gång ändra skin? Får inte gå så långt ut. Sen. Okej. Okay. Niklas, du måste försöka träffa det där hålet. Mm-hmm. Vad händer då? Du kommer få min vatten. Du är dålig, Niklas! Bättre dig. Nej, jag är inte klar. Vi kanske har lite skumvård tillsammans. Niklas, det kan inte stå. Vänta, jag tror jag vet hur jag kan klara det. Jag inte. Ja, det var det jag tänkte. Men du gör ju åt fel håll. Vad dålig du är. Man lär sig åt fel. Du är för många fel, du lär dig ingenting. Oh! Vadå? Du får gå lite mer åt sidan. Mer! Så, nu måste vi simma upp, hoppa. Så, nu. Gå lite, gå till det här blocket. Här. Och nu ska vi gå in i lavan, som är skadad så måste vi träffa vatten. Du dampar inte. Vadå, jag dampar inte? Det är bara du som är så dålig. Du kan inte ens bygga ett litet hål. Det är svårt, lite svårt. We are number two. Varför går du till... Number two. Is there hard? Åh, vad gör du inte? Vad hoppar ner? Jag försöker inte göra det. Ja, jag klarar det. Vänta, varför spann jag igen hub? Au! Åh, shit, jag tar på honom. Jaha, det är inte så svårt. Åh, det är inte så svårt. Nej, Scots, walking in us, but no shades on. And if you want to get there, was the one. No food champagne, we are players on. Free meals on dogs. We are much of a man's on dogs. Pretty, pretty, Varför kan jag inte komma? Jag fick ingen spawn pound. Spawn. Jag får inte komma.
Alltså så går det inte att få, att hoppa fram. Titta nu, Jonas. Det går inte. Det går ju inte att hoppa fram. Det går inte att hoppa fram. Nej, ta en annan. Nej. Allvar, det är bara... Det går att köpa en tanke. M-I! Det där är svåra. Vart är du? Lava-klipp. Tini, Tini, you. Jag älskar den. Nej, det bara kommer in i vad heter det? Creeper. Nej. Alltså det går inte att hoppa fram. Jag klarar det. Den här ska jag klara. Så, nu ska vi gå ut här. Vad ska jag nu då? Nej, jag älskar den här banan. Den är så att jag är kär. Jag kan inte bara säga att jag är kär. Me! Press to stop. Press to return to lobby. Press to start. Det går inte mig. I see you walking. Eller så gör jag bara en egen bara. Hot swirl. Vad Minecraft Skywars eller Turf War? Ska jag ha oss? Team Skywars! Do you feel my heat on my skin? Give it up, Jack Clown! Don't rise me fire! Varför? Hä? Jonas? Varför kom du på en gång en is? Hur kan man ha sköld? Take off my clothes, blow out the fire.
Han dör, han dör. Jonas, det här Skywarset kan hjälpa någon med PvP. Ja. Kunde alla. Jag försöker. Vi har dödat alla. Nu måste jag bara komma förbi alla guard. Det är svårt för de typ är tyst. Här creeper lady. You must also test me at views, fine. And do you have null? All the walk when we scream round me, all the walk when we walk away, scream down me, cause I'm gonna walk away. Oh, Carl the creeper. Vad nu? Jag tryck på Carl och sen... Ah, jag fick inte med den. Alltid. Men om vilka kris ska jag vara? Alltid. Vänta, jag kan köpa. Hur mycket kostar ice kit? Jag fick typ allt som man behövde. Mycket. Jag tar bara allt. För min kompis har typ inget nu. Hur många ice bridge har jag? Hur många ice bridge har jag? Hur fick han en sköld? Är du inne i den? På ordet till min bil? Okej, jag lämnar server. Ska jag trycka efter leta spel på din lokala nätverk? Men det kommer inte funka. Den vill inte att jag ska joina dig. Men allvar, jag har ju inte det. Du kommer inte upp. I got myself together. And no, you ain't no friend of mine. There'll be no more tears for you now.
You see, I'm moving on fast. Finally got the pass. Don't leave this pain behind. You got deep. Kanske har du inte tagit på multiplayer. You don't play, you don't play. You blow my mind like dynamite. You go boom, boom, boom. You got deep. Now I know. Sweet, sweet words. The views is set. The dynamite goes boom, boom. Jo, det nya. Varför laddas mobilen inte? Varför har du tagit in den andra map och laddar den då? Oh, no, no. Lovely. Sherlocky Island. På vilken server kan du skriva vad serveradressen, Robin? Det vore snällt. Kan vi köra tillsammans? Nej. Jag har redan hört mycket om Lucky Island och jag har redan velat köra det länge. Du vet kanske. På fisken. Sen när jag trycker på Minecraft Realm. Det är fint. Jag skapar bara en ny bana. Kreativ. Ny värld. Hej, IT bara. Åh nej, jag spanar här. Jag hatar typ skog. Jag hatar skog.
extraordinary. Mira. Ya sé, pero no voy a tener como tanto vlog. To come and catch all the modern news. Also come and catch all the modern news. Det går på hur länge jag måste kanske översätta videon. Då kommer det kanske ta någon timme. Eller någon dag. Nej. Vart? Kolla din receptbok. Jag behöver ingen receptbok. Fattar du? Fattar svenska. Ja. Jag vill bara ha en till. Då är jag 60. Snart får ni bara njuta musiken. Eller så ska ni någon annanstans. Så ska vi köpa för mina headset. Sofia, jag vill visa alla här hur det ser ut. Så fler spelare, men jag hittar inte dig. Kan du tycka att det är för lätt? Sound from London to Taiwan.
Din pappa ligger på tacos. Tyvärr, den gör inte det. Det säger jag. Inte i mina drömmar. Jag tror faktiskt att våra att de som typ har subbat eller tittat på oss gillar Minecraft. Nintendo för att jag snart ska ringa banken. Voila, på din runda. Jag kommer göra det. Alltså synd att jag inte vet hur man ska göra livestream. Nej, highlight om jag streamar till Twitch. Då skulle jag vara så charmad. Ibland gör jag YouTube-videos typ på min mobil. Men jag streamar till Twitch och sen så tar jag highlight. Jag blir bättre på att gräva och bygga. På dator, jag kan göra allt jättesnabbt. Min egna bana. Och titta, jag kan göra allt snabbt. Ett punkt. Hallå, nu ska jag. Jag ska återkomma till varje dag när jag lär sig. Kanske inte imorgon. Imorgon kommer jag att ta mig till den. Och imorgon blir det också. Kommer jag att ta mig till den. Vi har åkt typ mer än 1000 kilometer, jag och Jonas. Och min familj, lillebror. Och min familj. Då åker vi till Österrike från Sverige.
Nu undrar ni kanske varför jag inte pratar svenska. Det är för att jag är i Ryssland nu typ i 2 veckor. Så det blir kanske typ bara som jag har lärt mig nu än i 2 veckor. Inte Candyland. Den är tråkig. Så jag vill inte ha relax musik. Jag vill ha musik så att man vaknar. Jaha, nu var fokus. Det går inte att ha det. Jag har tagit min fisk på och sånt.
Tänk av mig. Din dag. Pappa. Jag har behandlat för min kram. Två dagar alltid. Jag vet inte om jag sitter där för att jag har inte den. Eller den där inte lätten. Jag sitter där och var man alltid. En jantbock. Hur länge? 47 minuter och lärs hur lång. Men så blir det en timme idag. Jag har hört talat om av Jonas och mig själv att ni gillar lång lärs. Nej, inte den här låten. Den är också bra. Så nu kommer de bra låtarna. Det är de bästa menar jag verkligen. Nej. Det är inte mitt. Det där var nyss inte mitt riktiga i mig. Jag bara gjorde ett. Inte mitt riktiga så. Det ska vara ett trähus för att äta sak. Thank you.
Annars skulle vi göra samma Minecraft nu sen. Nu sen är det luften. Jag måste sova framför min toa. Drömse. It's black and white. Jonas vet inte. Han gjorde för ett YouTube, men han slutade. Han kanske igen kommer börja. Kan du börja på Blitzcraft? Ska du börja på Spikes? Okej, då ska vi vara på Spikes. Spikes Traps, han har 2600 subs, han har 2599. Då kom Jonas och Spikes blir glada. Så klockan ett betyder att rummen har varit 52 minuter lång. Det här var förut min ösmissa. Du är inte öppnat så långt. Du är så. Kanske, går inte att öppna på långt på den där banan. Oj, jag glömde nyss att vi gjorde en livestream. Synd att vi inte hade sett, men det är vi har sett bakom kulisserna hur jag brukar ligga. Ja, äntligen har jag maten här på knä så jag kan chilla. Ja, oh, den här biten hatar jag låter. Nej, han är strangers. Brinna av mörkt glas, nej glasen, glödsten och ett trä.
Nej. My money just vad? And just tonight. And just tonight. My money just is tonight. Are you serious? Oh yeah. Oh yeah. Say something to her. Holler at her. Got me in this club. Åh, få ut den bra. Och sen vet jag, jag tittar inte på tangentborden. Och så kör jag inte så mycket Minecraft, därför är jag inte så bra. Okej, jo, jag kör mycket Minecraft men inte på data. Eller bättre sagt, mycket och mycket. Jag tror han behöver ingen toa. Jag vill ta en toa för honom. Det är säkert skuld. Och så vill han ha en tavla som du har. Spindeltavla för att han älskar spindlarna. Toa behöver han. Han älskar gul, han är som en kär gul. Han är som vill ha det här. Stanna. Och den som bor där heter Jonas. Så du älskar gud som har satt upp en särge. Trött på att vara din toa, Jonas. Fin toa, Jonas. Du har en trött som toa. Sen att jag inte har fått ta hem böcken hem. Men när jag fyller roller eller på jul kan jag ändå få den. Alltså jag fyller år den 18 december. Korset måste alltid vara. Det är jättestort Jesuskors. Nu lär jag mig vart en timme lång. Nej, 59 minuter. Nu. Så en timme, då var det från den här livestreamen. Vi syns då nästa strömmen stream. Hej då.